Helt galet, förlåt igen. Så här är det. Men det är en del vlogg faktiskt på en gång. Det är nog jag ska sitta såhär. Jo, jag är ju på jobbet. Jag är fast i, man kan inte se det kanske, men så här är det. Jag sänder en till vlogg ändå, ändå håller på. För jag är inte hemma. Jag går inte för klockan 2 idag. Faktiskt, för jag har ju film idag nämligen. Med min stödperson Dan och Torbjörn nämligen. Det är faktiskt sant, faktiskt. Hyllas nu? Ja, jag blir igen. Så här är jag. Ursäkta att jag inte pratade med allt. Förlåt. Det kommer ni kommer höra Kitty prata i vloggen. Men... Hon bara en. Ändå. Så här är jag. Det som ni ser just nu är bara en stor tal. Jag gör så här som ni ser mycket bättre. Nu, jag vill bara vara ut stolen lite grann för att ni ser mycket bättre. Så här gör jag. Egentligen så skulle jag egentligen genom när roggar egentligen. Det gör jag egentligen. Men så här gör jag på varför inte göra en vlogg i alla fall. Faktiskt. Som att jag kände bara, men det är dags att göra en ny i alla fall. För igår så gjorde jag ju en privat hemlig vlogg igår. Var det sent jag. Jag ser bara Anders Pilblad och Henrik Alsedal. Bara när jag kan säga. Bara för det är två programledare inom TV4 kanalen. Faktiskt. Och det är fast jag. Henrik Alsedal. Han är programledare för Efter 5 nämligen. Alltså Efter 5. Som börjar just prick 5. 17.00. Och Anders Pibrad är på Nyhetsmorgon på morgonen. Sen det är det lite om det bara. Men den här vloggen är inte av Anders Pibrad eller Henrik Alsedal. Eller Rangdal eller någon annan. Eller Arvingarna eller någonting. Det är inte något av dem att göra den här gången. Den här vloggen är lite speciell, eller ja, nästan, men egentligen. För igår så gjorde jag ju, på vägen hem igår, så gjorde jag ju den här att jag ska återgå tillbaka. Alltså jag återgå tillbaka till mitt schema igen, faktiskt. Och det har jag lyckats med. Äntligen! Faktiskt, jätteskönt, faktiskt. Om man ska vara ärlig. Det är fast jag. För att jag har ju svårt med det här med att sitta med min telefon. Jag sitter alltid över rasten. Och jag alltid kittar mig in till mig eller på personalen. Bara, kom nu Toria. Jag ska jag jobbar nu Toria. Det är jobba med Toria. Det är så här typ. Jag är lagom eller? Va? Jag är lagom. Va? Jag har egen tidning. Det vet jag. Jag har också egen tidning. Är du med? Ja, det har jag. Det ligger i min mapp. Men så här är det. Jag kanske själva sa kanske. Jag vet inte vad jag har fast det. Och dessutom. Så. Tiden är liksom resan. Nästan i alla fall. För att jag var så ärlig. För att det här är. Det är Kitty bara. Så här är det. Hon säger hej till er, hon stöder, så jag tittade. Ja, och så här är det alla sak. På tal om detta om min egen tid och det. Det är inte det dock nej, men nästan, så kan jag säga. För att det är en sak. Hej Locken, vi sitter Locken igen. Det stämmer. På tal om Kitty att göra, jag vill lägga ner hennes YouTube-kanal här under mig här. På min beskrivning, så glöm då för gärna. Hon har varit Instagram. Och lägga Instagram, och Facebook, och TikTok, eller som man kan säga TikTok, men jag säger TikTok, och sådär. Jag kommer lägga ner det här under mig här, och nu vill se Kittys kanal på YouTube, så går ni in och prenumerera på min och Tindras kanal. Det ni ska göra först, prenumerera först, och sen går ni in på hennes kanal på YouTube. Men däremot, ni kanske ser något i över mig kanske, då ser ni rätt. För det är faktiskt Jonna faktiskt som är uppe på tavlan. Det är för att hon inte är här dock, nej. Men
Hon har varit sjuk, men hon mår mycket bättre nu. Hon har feber fortfarande. Men hon kommer, jag hoppas att hon kommer tillbaka. Jag hoppas det i alla fall. Jag hoppas det, för att hon har skrivit till mig sist. Jag kanske kommer på tisdag, skrev hon. Så att alltså idag med då egentligen. Hon skrev till mig sist om det. Att hon var hemma dag innan. Och så sa hon, jag kanske kommer på tisdag. Alltså idag. Men hon gjorde aldrig det. Så vi får se när hon kommer. Så här är det igen. Jag har ingen aning när hon kommer tillbaka. Ingen här vet när hon kommer tillbaka. Ingen vet. För jag vet inte när hon kommer tillbaka. Det är upp till henne själv. För hon stämmer det när hon kommer tillbaka eller inte. För hon är inte 100% frisk än. Hon skrev till mig i morse om det. Hon har ingen feber dock. Det har hon inte. Men hon är inte 100% frisk än. Så ni vet om det bara. Hon är min älskling Christian. Jag glömde säga förut. Men jag glömde säga att jag är ihop med honom. Men det är jag. Jag har varit ganska länge nu. Men titeln här låg, jag är inte om detta egentligen, nej, det är en grej inom gymnasiet att göra i alla fall, för att jag håller på att skriva, eller så här, jag håller ju på att skriva om gymnasiet igen, det gjorde jag ju ett tag, jag ska försöka återgå till min tidning också och skriva om det också, inte bara att jag ska jämföra med matematikerna. Utan jag ska också gå tillbaka till min egen tidning också. Och skriva lite grejer där också. Så ni är med på det. Den här vloggen är någonting om gymnasiet jag gör i alla fall. För att det här är en grej som jag kommer aldrig glömma. Aldrig. För det här är bäst jag har gjort med om hela mitt liv. Faktiskt, och så härlig. För att... Det är varför egentligen. Jo, för jag fick så mycket minnen tillbaka när vi pratade igår med jag och Tintin. Faktiskt. Vi fick väldigt mycket känslor tillbaka. Vi fick väldigt mycket känslor och det blev väldigt sorgligt, alltså, väldigt sorgligt för oss. För vi saknar gymnasiet, det är det. För att det var samma att jag och vi saknar ju, det var sant. För sen är på tal om det. Vi sa precis, Tintin är om det förresten. Eller ja, så inte alls det. Så här, det är så vi saknar gymnasiet, det gör vi ju för att framförallt Emma då egentligen. För att hon har alltid funnits där för mig och Tintin faktiskt och hjälpt oss så mycket. Men ett minne som jag kan plocka fram i alla fall från gymnasiet, om jag hittar någonting så är något roligt faktiskt i alla fall. För att Emma har fått oss att skratta som tusan. Hon har ju fått det till och med. Och hon jobbar med en person också som Kitty känner till och med. Eller hur Kitty? Mm. Elisa va? Mm. Precis. Elisa Svallund. Det är ju Kittys storsyster nämligen. Och hon jobbar ju med Emma nämligen. Så det är inte så konstigt med det egentligen. Men titeln här låget är nästan. För att. För vi gjorde en viss grej, faktiskt. Faktiskt, om man ska vara ärlig. För att jag vill aldrig glömma någonting av det här. För att ett av det här som minnena... Nej, ska jag sitta med datorn, tänkte du? Musiken. Vadå? Musiken. Vad säger du? Musiken. Ja, oh, alltså ni snackar. Nej. Så här, jag gör vloggen nämligen. Jag sitter ju tyst där. Ja, bra. Så här är det. Så det kan inte vara jag tänkte på det. Så är det en grej faktiskt. Som jag fick vara med om faktiskt. På gymnasiet. Faktiskt, och så ärlig. För att det är inte att jag ska kitta och nej. Det gjorde jag ju sig inte då, men... Så för det här på jobbet sig, med jobbet, men jag vill veta vem Kitty var på gymnasiet däremot för Elisa som är hennes storsyster berättade för mig och Tintin vem Kitty var när vi var på skolan. Bara, jaha, det visste jag inte så här typ. Det har jag inte visat om än så här typ. Men däremot min världs bästa roligaste minnet jag minns ifrån Emma fall. Från mig och Emma och
för mig och Emma och faktiskt egentligen för att jag har så här tagit om, så här gör jag. Jag och Tintin har haft väldigt roliga min stunder och roliga minnen tillbaka. Det har vi ju. Men jag fick en grej då utav henne. Jo, vänskapshalsband. Bara för att vi kom extremt nära varandra. Så vänner verkligen. Vi är världens, alltså vi är så otroligt nära varandra. Vi får aldrig glömma eller. Men och vi är för en nära, jättenära än idag fortfarande. Och det vet ni om det gör, för ni känner ju henne. För att Tintin från så här, Tintin som heter nu. Då förut är det Tindra, förut, men det är nu längre. Då är det Tintin. För det finns många som har kallat det för Tintin. Faktiskt. Vi gjorde en grej faktiskt. Vi gjorde en massa roliga saker, men en av de sakerna som vi gjorde på gymnasiet, som jag har kittat ut om en gång. Vi... En sak som vi gjorde alltid däremot, eller nästan alltid nästan. Men Emma, faktiskt. Det var en rolig sak som jag aldrig kommer glömma i mitt liv. Jo. Så här är det. Men låt mig skratta till. Ja. Men låt mig skratta så jag tittar där. Så här är det. Det här är på Liseberg att göra. Faktiskt. Så vi gjorde så här. Sällskapsdag nämligen. Och jag tittar där. Vilket val på Liseberg. Och det var sant. Vi åkte med just den här till det. Till det. Vi var ju, vi kan koppla dem igen. Vi åkte dem igen. Och vi bara, jag kände att jag kollade tillbaka och bara. Och då jävlar. Och Victoria, Tindra, vad är det då? Victoria, Tindra, vad är det? Det där. Jag gör vlogg. Vad är det om nu då? Och bara vi letar efter oss. Det var så sjukt vad jag och letade efter oss. Men vi var ju på kaffekopparna hela tiden. För vi åkte den. Titeln. Är de det? Så tänker man nu bara. För vi var där med det. Vi åkte där under tiden medan hon letade efter oss. Och det. Okej, nu kom på det. Så jag tänkte bara nu. Okej. Victoria och okay, bara, Victoria och Tindra åkte kaffekopparna medan Emma Solomon letade efter oss på Liseberg. Vi såg den här vloggen. Det var inte så här faktiskt. Men det gjorde vi också faktiskt. Men det hände massa, inte bara det, utan det finns andra grejer också faktiskt. Såklart. Nästa vlogg så är det inte om detta egentligen, utan det är en helt annan sak. Då är det också privat igen. Man säger det, men det är det. Och en annan sak. Vad det säger inte jag. Men det jag kan nu är om Kittis och Peters födelsedatum däremot. Det är det. Om jag säger så här, 11 juni. Bara. Det är det jag kan säga. Faktiskt. Men så säger inte jag för att det är en annan sak jag ska göra sen när jag kommer hem sen. Men den här vloggen är som sa precis att vi åkte, att jag Tintin åkte kaffekopparna medan Emma Sonnman letade efter oss på Liseberg. Faktiskt. Och sen ska jag till Sonny, fast inte om det då, utan en annan sak. Faktiskt. Och det är också att vi skojar med mig också i sig. När vi slog ut henne på Feviknöf. Och faktiskt, nu är det också jag faktiskt, för att skoja med henne. Sen säger jag henne bara. Sen tänker jag bara nu.
Okej, titta nu. Okej. Victoria och... Hur går det? Victoria och Tindra... Nej. Gör det. Victoria och Tindra slog... Okej, titta nu. Ja, det. Victoria och Tindra skojade med Emma som en man. När vi... Titta nu. Okej, titta nu. Jag går det. Victoria och Tindra skojade med Emma som en man. För att vi såg ut henne flera gånger på VM i Snuff. På misshandel och sånt igen. Det var inte så, för det är du också vi hörde just. Och det finns ju mer vloggar ändå, så det finns jätteroliga vloggar också, samtidigt en hel del vanliga vloggar också. Det är inte bara om Emma att göra, utan sen ska vi också göra en sak om Agorop att göra. Att vi... faktiskt... Ja, vi badade på Borås, alltså Borås bad på det där badhus. Till exempel, titta nu. Okej. Victoria och Tindra har badat. Okej. Victoria och Tindra har badat i Borås. Victoria och Tindra har badat i Borås badhus. Med tillsammans med Okej. Victoria och Tindra har badat i Borås badhus med Victoria och Tindra har badat i Borås badhus med Aggården en gång tidigare. Missa inte den vloggen heller. Det var faktiskt sant, för det gjorde också vi faktiskt. Men även vi gjorde det så som jag faktiskt i Norrhagaparkbadet också. Och det vill vi göra med jobbet också här, härifrån också faktiskt. Det har vi kunnat rekommendera också. På tal om ingenting, jag har också göra en massa annat också faktiskt. Innan julen att göra. Faktiskt. Återigen. Jag säger vlogg om att jag ska göra en ny jul- och ny adventslåt. Vi drömmer om en advent till exempel. Och även lite mer om julmat och sådana saker. Och sånt där. Och sen ska jag också göra med Kitty också. I och med att jag var Kitty har också med nämligen. Och så gjorde jag för länge sedan. Det är 3 år sedan nu. Just. Och det ser jag vlogga om till och med. Så jag tänker bara. Okej. Kitty har sovit över oss Victoria en gång tidigare. För det var 3 år sedan nu. Kitty har sovit över oss Victoria en gång tidigare. Det var för 3 år sedan nu. Missade jag inte heller. Det var så för Kitty har gjort det, fast så länge sedan. Så jag har också gjort det också, fast hos henne. För 2 år sedan. Ni hör ju. Men den här vloggen är som sa precis innan att vi försvann på Liseberg. Det stämmer faktiskt. För vi åkte ju kaffekopparna på Liseberg. Faktiskt. Och det var sant faktiskt. Det är också det. Och så ska jag göra om mig och Kitty att göra. Och så ska också jag göra om Tindra och Kitty också till och med. Det är jag också till och med. Så det finns fortfarande en del vloggar fortfarande. Som kommer här mest. Och så ska jag också göra om att jag och Tobbe har känt honom i 5 år till exempel. Så jag också vloggar om honom till exempel. Det finns ju en massa vloggar. Både om julvloggar, adventsvloggar, nyårsvloggar. Och även lite om nästa år. Så det är lite blandat helt enkelt. Och så vill jag också såklart mer privat hemliga vloggar också. Till och med. Både om Rångdal och Tom Mark och annat. Men också om Viktor och Gustav Norjan till exempel. Och Rångdal som sa innan. Och även Arvingarna till och med. Återigen, så det är många faktiskt. Jag ska återgå och se Arvin också till och med efter faktiskt. Och även Anders och Henrik Alsedal till exempel också. Så det finns massa olika. Men nästa primatimlig vlogg är om Rångdal att göra. Men sen efter det så ska jag göra... Jo, det är det. Då är det om Arvin igen. Så missa inte det. För det är en annan sak då. Angående annan sak faktiskt. Om angående det. Jag tror det är jullåten. Eller så är det nog lucka 15 faktiskt.
Jo det är det, om lucka 15 är det. Jag får nu. Eller ja, vi får se vad det blir. Antingen blir det lucka 15 eller om det är deras jullåt. Eller om det är... Ja, vi får se tänker jag vad det blir. Men låt det i alla fall. Och så ska jag också göra att de sjunger också Dans på Brönnö brygga också. Med Fredrik Gren också. Så det finns för en del fortfarande om arvingarna att göra fortfarande. Och såklart ska jag också göra att de har också gjort en låt som heter Allt eller Inget också till och med. Och även säga till min DNA. Missa de här loggarna helt enkelt. Den här loggen är offentlig, jag gjorde det förut. Och med ju Tintin att göra. Men miss, ja, alltså fel, Tintin att fel. Och det hittar inte Tintin längre. Fast inte det. Det var för att det är en seriefigur som heter Tintin. Och sen är det också att det är många andra på Rosberg när vi gick där. Jag och hon, parallellklasserna. När vi på Rosberg i parallellklasser så kallar ju en del. För då kallar de en del. Då kallar de jättemånga Tindrar för Tintin. Och det är därför det är Tintin än idag. Hon heter Tintin. Hennes riktiga namn heter Tintin. Så du glömde från det helt enkelt. Den här vloggen är som precis att vi försvann på det Sverige. För vi skojade med Emma. Så missa inte min musik, jag tänker. Jag får lägga det här under som heter Emma. Så missa inte allting. Missa inte den här vloggen, tänker jag heller. För att... Om vi ser mig och Kitty från NMV också. Jag får lägga ner det här under mig här också. Vi ses i alla fall. Och glöm nu inte prenumerera. Jag älskar er jättemycket. Det är världens bästa tittare. Verkligen, ni är verkligen bästa tittare jag har haft i mitt liv. Faktiskt. Från mig och alla andra här. Innan jag säger en annan sak. Jag blandar inte ihop traditioner. Nej. Jag är alldeles för lång tid, alltså jag är alldeles för tidig, men det gör ingenting. Jag vill ändå vara alldeles för tidig, god tid ändå med julgrejer och adventsgrejer. Så jag säger alltid sådär, faktiskt. Men som sagt, glöm inte för det enkelt. Och ha riktigt fin advent och ta hand om er. Och ha en fin höst till och med, för det är höst nu. Ta på er jackor och höstjackor. Ta fram er höstjackor. Ta på er höstjackorna. Ta på er varma skor. Ta på vantar och mössa. För det är kallt ute. För det är höst. Och ha en fin september. Ta hand om er och var rädd om er. Och glöm inte på det i alla fall. Och jag säger till Maria, nu är torsdagens vecka, den 26, då är jag inte här, då är jag ledig. För då ska jag till Skövde. Och fixa nya skor. Och fixa skor så här. Men det var inte samma tid, jag ska bara se. Så glöm på det i alla fall. Nu ska jag ta på mig höllarna igen. Och fortsätta det jag håller på med. Jag ska egentligen göra, faktiskt. Så ta, och glöm inte på det i alla fall. Det här tröjan är minne från... Detta året, Lasseman, Kasper, Tommy och Kim, faktiskt, från mig och alla andra önskar vi en fin jul som ligger framför oss och en fin höst. Och framförallt, jag och arvingarna önskar också en fin september. Vi ses, skär.